God morgon! Idag är det lördag 28 oktober. Jag ska åka till Västerås för tävling och klockan är 17:45 på morgonen. Så att jag ska bara äta lite frukost nu och sen så ska jag bli hämtad och så ska vi åka. Nej, jag har ingen mjölk hemma. Jag får dricka citronvatten istället för mjölk till frukost och sen lite äggmackor. Och så tittar jag såklart på Say Yes to the Dress Bridesmaid. Så där, jag har ätit frukost, jag har packat färdigt, kamerorna är laddade och nu är det dags att åka mot Västerås! Känns det bra, tjejer? Laddade. Ja.
du kolla på tavlan? Det får inte göra. Ja, vi väntar på våra vänner. Vi har direkt final. Ja, som vanligt. Det enda paret som undrar som är det. Ja, vi är här. Så vi är själva kvar nu. Med Elin och våra föräldrar. Ja. Elin upp och filmar. Ja, det är lite där. Det är lite finalen på gång här. Den dagen, den drog över ganska länge, så att jag kom inte till hotellet förrän, ja, nu har det väl ändå gått typ en halvtimme, 40 minuter sedan jag kom hit, men ändå, jag beställde lite onlinepizza, eftersom jag inte orkade gå någonstans. Jag ska sätta mig och fippla lite med filmerna och sen så ska jag sova. Det här är sista tävlingen jag kommer att filma den här terminen. Jag åker inte på disco-EM i Minsk då jag inte har några egna elever uttagna, så då kommer jag självklart inte åka. Och jag kommer inte att åka på NM heller. Jag säger godnatt. Och vi ses imorgon. God morgon. Oj, jag har blivit jättehes tror jag. Igen. Jag sitter fortfarande. Jag har sovit emellan. Men jag sitter fortfarande med de här jäkla YouTube-videosarna. Jag ska göra mig i ordning. Jag ska gå och äta frukost. Jag blir hämtad om en och en halv timme, så att jag har en ganska lång tid på mig. Men sen så ska vi åka till arenan igen och då är det konstnärlig tävling först. Med lite jazz och modernt. Så ja, jag ska fortsätta sitta med det här lite grann. Och sen frukost. Och sen packa ihop, checka ut, åka till arenan. Vi syns sen.
jag bara, nej! Ja, alltså, jag bara, men kolla, jag hade råkat på mig två strutar. Alltså, jag hade på mig Felicias strut och min strut. Jag bara, ställ strut henne. Och hon bara, så tog jag av mig. Hon bara, jag vill ta av den där. Jag bara, jag har tagit av mig. Så bara, jag har en till på mitt huvud. Och jag bara, vilken färg jag